Filip Cederqvist, välkommen till Djurgården Hockey. Tack så mycket. Hur känns det att du skriver på för den här klubben? Det är fantastiskt roligt. Det är verkligen en av de största klubbarna i Sverige, så jag är väldigt stolt över att ha skrivit på för Djurgården. Din bakgrund som spelare, vad kan du berätta om den för de som inte vet så mycket om dig? Jag har gjort 3 seniorsäsonger. 2 i Växjö i A-lag. Sen gick jag till Tingsryd förra året, som jag spelat i år då. Så jag har varit där en säsong och fått spela väldigt mycket. Så det har varit viktigt för mig. Sett till din ålder så har du samlat på dig väldigt mycket rutin. Mm. Jo, men det får man väl ändå säga. Jag har gjort en hel del SHL-matcher och det är väl något alltid bra med rutin liksom. Och jag känner väl att jag vet lite hur det funkar i SHL och det är skönt att ha det i bagaget nu när man ska ta nästa kliv igen då. Och att stå här på Hovet, klassisk mark, ja. Hur känns det? Nej, men verkligen. Som jag sa, det är en väldigt klassisk klubb och det känns otroligt roligt att vara här och jag ska verkligen göra mitt bästa. Vad är dina intryck av Djurgården sedan tidigare? Nej, men framgångsrik förening. Mest SM-guld i Sverige. Så ja, det är en väldigt stor klubb och jag är extremt stolt att vara en del av det nu. Vad hoppas du att du ska bidra med till laget i spelmässig väg? Jag skulle väl säga att jag är ganska allround. Min största styrka är väl att täcka puck. Så förhoppningsvis bidra till ganska mycket offensiv i offensiva zonen. Få fast pucken där. Det är väl något jag har jobbat mycket med och som jag vill fortsätta utvecklas med. Vad är stora målet? Det skulle väl vara SM-guld såklart. Det hade varit otroligt stort. Men det är en lång resa och det gäller att jobba ödmjukt och får man se hur långt det räcker.